Tjena gänget, god morgon! Ja! God morgon! Tjena! Tackar du! Vem har vi här? Johan! Johan, välkommen! Men du gick så här till! Mannen var ju hemma! Är vi pepp? Ja! Han, vad står vi här för? Oj, vilket jävla gäng. Det här är lite stort. Hej Linda! Och vad synd att vi hamnar på den här runden. Är det bra? Ja! Fint! Det blir liksom inga löpbilder idag, jag bara filmar när vi står stilla. Det här är ascool! Jag skulle aldrig kunna köra så här. Jag är jättemycket att det ska se vackert ut. Ja. Min hästa. Den är så trollsk den här skogen. Det är asmycket sådana här lärkträd. Den är så coolt där. Det är inte så stort när man kommer nära. Det ser så maffigt ut på håll. Vad ska Aha, det är inte som Marviken då. Att det är varje gång man kommer upp på en häll. Då måste man stanna. Den här är så coola grenen. Här måste man titta på slottet. Ja, vi var ju sidade, jag var ju sidade. Här måste man titta. Fint! Här var det okej, va? Ja! Shit! Är det så? Kommer det såna här passager? Ja, det är samma. Shit! Här är ju bästa. Även om det är så här piss, så är det så jävla coolt. Här kan man ju slå ihjäl sig, men uppe på, det är asfint här uppe också. Ja, det kollar vi på Strava, GPS alltså. Fan, vi trodde vi sprang på det bästa stället, men det var inte. Nej, det här är kul. Fan, tänk vad de missar de andra. Och du ringa morsan här, nu är galen. Kan inte jag gå? Det här är lite konstigt brandområde. Ja. Det var en det. Hallå!
Tjena gänget! Vad duktiga ni är! Ni är väl inte slagna hjältar här? Nej! Nej, de bara njuter. Super, bra kämpat. Tackar. Ha haft roligt Anders. Jag hör tillbaka. Och nu har vi fika också. Nice. Men vilken... Mys! Vilken avslutning. Har vi det tråkigt? Nej. Nej. Ja, det där kom ju. Kom igen. Ah, ja. Det här blir som en liten intro inför nästa gång när vi ska ha grill här. Mm. Jag har fortfarande inte köpt någon grill. I don't drink rosé, guys. Sånt är jag. The weather you just had. Yeah, but that rosé, actually, was when I tried it, I was like, okay. Det är bra, lite trött. Vad gjorde ni av resten? De slutade av er. Precis, det är de som vi ska göra avundsjuka nu. Med det här. Varför sprang man inte i sista biten? Vad ska jag nu då? Det var du bara kvar här nu? Nej, jag vet inte. Nej, det är bara vatten här i. Du drack inte så mycket. Nej. Det är 4%.